Nu har jag bestämt mig. Jag ska inte ta livet av mig. Jag ska gå inte i kloster heller. Bra! Bra beslut! Jag ska vara en riktig svenne istället. Svenne? Ja! Oh, Paco Ladino är det. Nu är bara svenne Paco som gäller. Jag ska dricka starköl. Jag ska börja snusa. Och jag ska vara jättegapig. Är det bra? Nej, okej, Paco. Det här med att gå i kloster kanske inte var en sån dum idé i alla fall. Ah! Men varför måste du ha en stil? Varför kan du inte bara vara istället? Nej, men det låter jättefint, men det funkar inte. Det är ingen som går bara så där och är den han är. Alla spelar. Nej, inte jag. Vadå, vad garver du åt? Påstår du att den där killen bakom disken, med den där coola leende och attityden, skulle vara du? Ja. Men lägg av, jag vet att du spelar. Mindre än du. Mer. Du är bara en liten stackare som inte vågar erkänna att den där softa ytan är bara spelmask. Du, ska du säga som spelar känslig och temperamentsfull bara för du tror att det väntas av en kuban? Vi kubaner är temperamentsfulla och känsliga. Ja, så låtsas du att du har massa kontakter över hela världen. Vem tror du lurar egentligen? Och du? Som tror att, som säger att du kan sticka härifrån när du vill. Det skulle du inte våga. Skulle jag visst det? Bevisa det. Hur då? Jag vill ju inte sticka. Du är avslöjad. Loser. Pucko. Tönt. Nörd.